Nu ska vi titta på funktioner av fler variabler. Och det kan se ut på det här exemplet. Så vi har funktionen f av xy, det vill säga både x och y är med i vår funktion. Och det är lika med x upphöjt till 2 plus 4xy plus 2. Och sen här nere då evaluerar vi dem i olika värden för x och y. Till exempel här på a har vi f av 2, 3. Sen, vi såg ju att x var på den första platsen och y var på den andra platsen. Så då sätter vi in x som 2 och y som 3. Så då har vi 2 upphöjt till 2 plus 4 gånger 2 gånger 3 plus 2. Vilket slutligen blir 30. Om vi har x som 0 och y som 0, då sätter vi in 0 på alla de här ställena. Och då får vi slutligen ut 2, eftersom 2 hade ingen variabel efter sig. Och sen den sista, när f av 10 och 1. Då sätter vi x lika med 10 och y lika med 1. Det vill säga 10 upphöjt till 2 plus 4 gånger 10 gånger 1 plus 2. Vilket slutligen blir 142. Så man skulle kunna säga, som på den här figuren, att r, det står ju för reella tal, och sen den här tvåan, så får, det betyder att vi har två variabler. Och de här ger oss ett reellt värde. Samma sak om vi har fem variabler. Då kommer funktionen ge oss ett reellt värde. Så till exempel om vi har g av a, b, c, d e. Och sen den här funktionen, den säger att vi har 5 gånger a plus 4 gånger b plus 3 gånger c minus 2 gånger d och sen minus e. Då har vi den här funktionen och sen säger vi evaluerar då a är 1, b är 2, c är 3, d är 4 och e är 5. Så då sätter vi in de här värdena på rätt plats. Då har vi 5 gånger 1 plus 4 gånger 2 plus 3 gånger 3 minus 2 gånger 4 och sen minus 5. Då ska vi beräkna det här också. Så då har vi 5 plus 8 plus 9 minus 8 minus 5. Detta ger oss 5 plus 8, det är 13. 13 plus 9, det är 22. Minus 8, det blir 14. Minus 5, det blir 9. Så får vi ett reellt värde som är 9 utifrån vår funktion med fem olika variabler. Och det här använder man bland annat när man har flera olika faktorer som måste ingå i funktionen.